säger du vad du på, visar vad du på dig och så säger du vad allt är ifrån. Det vet du. Taggad på fredag, mamma? Ja. Ja. Det är härligt väder. Solen skiner idag. För första gången sedan jag kom hit. Och varmt välkomna ska de vara till en ny vlogg. Nu är jag och mamma på G. Det går ju lite butiker tänkte vi idag. Mm. Sen har jag en liten överraskning till mamma. Du har ingen aning. Jag och mamma är inne på Stadsmissionen. Jag var på att testa den här kavajen. Lite osäker, ingen mål. Hallå? Ja, du får komma. Jag vill gärna ha en randig kavaj. Jag vet inte om jag tycker om materialet, men den satt ändå bra. Vi ser vad mamma säger. Jag vet inte om jag tycker om material. Nej, den är ju fin, men den är så skrynklig. Ja, det är frågan om du får bort det med din stil. Ja, jag undrar. Men annars är den ju fin. Oj, vad fin den var. Ja, den var bättre för att du inte får ordning på den andra. För den satt, den var, hade så fin passform. Mm. Var liksom, det är nästan så att den är lite figursydd. Ja, det är det. Kolla vad fin den här kavajen var. Alltså den satt verkligen helt perfekt. Ska man knäppa här också? Det blir lite tajt, men riktigt nice faktiskt. Mm. Det går ju att stryka. Ja, men den här var mycket bättre. Mm, jättefin. Mm, jättefint så och så. Mm, nice. Köpte mig en röd Gant-klänning också. Nu har hon det gött. Nu har hon det gött, ja. Nu avnjuter vi ett glas rosé här på en utservering i solen. Helt underbart. Skål. Du måste fixa sig först. Så. Du är jättefin. Skål. Nu ska vi berätta för mamma. Mamma? Nu får du packa din väska. Är du klok eller? Men vi ska inte sova här natt. Nej. Vi ska sova på Kung Karl. Nej. Jo. Ida. Vadå? Gud, ja det var roligt i sig. Ja. Det var ju det. Packa upp väskan. Kung Karl. Ja. Vadå? Oj mamma, man har fått färg idag alltså. Ja, jag ser det. Kom. Mamma blir så chockad så hon vet inte vad hon ska säga. Gud, alltså jag och mamma har ju suttit ute lite idag. Gud, man ser att man... Du har också fått massa färg. Ja. Illeröd. Nej, inte illeröd. Nej, inte illeröd, men... Nej, men mamma, skynda dig nu då. Skynda mig. Jag behöver inte byta om. Nej, du får ta med dig... Väskan, ja. Hela väskan. Ja, ja. Ja. Men det var kanske något... Mamma gillar inte överraskningar. Jo, det gör jag. Men jag kanske hade planerat och... Jag vet inte om jag får med mig nu. Vad är det du hade planerat? Vet vad är det som blir så jobbigt menar du? Nej, jag hänger inget nu. Jag måste veta vad jag ska ta på mig så... Ja, så du får packa ner. Jag packar bara väskan nu. Ja. Jag vill se ut om. Nej. Kan vi gå till restaurangen? Kan vi gå hem? Och det är inte mitt. Nu blir jag så irad runt. Nu blev det inte enligt plan. Nu irar jag runt. Vi har aldrig varit med om sådana överraskningar. Men det är väl roligt. Ja, hållit mig hela vägen. Packa ihop, man har inte märkt mig på dig idag. Nej, stoneface. Eller hade du planerat det idag? Nej, det har jag planerat i veckan. Ja. Nu ska jag bara se vad jag ska ta på mig och så ska vi dra till hotell Kung Karl. Nu är vi på väg till Kung Karl.
Mamma blev lite tagen på... Helt igenom man. Packa på 2 minuter, nu ska vi till Kung Karl. Ja. Det har jag aldrig varit med om innan. En sån överraskning. Nej, det är roligt. Att det ska gå på 2 minuter. Men jag packar ihop. Du löste det. Då var vi här. Det är här som man har utserveringen. Ja, och så mitt emot vinbaren finns en hiss. Det här är jättefint här uppe om vi tittar upp. Ja. Vi har en liten balkong. Oj, vad fint. Välkommen in mamma. Så fint. Mysigt. En liten bosing. Välkomna, vi önskar er en trevlig... Är det våran? Ja, det är jag som har beställt den. Ja. Titta, vilken balkong! Jag ska öppna. Ja. Den här kan man sitta. Vi kan sitta. Oj! Gud vad fint. Härligt. Där har vi Stureplan. Här ska vi ta glas på. Kungsgatan. Så har vi solen här som steker rätt på balkongen. Och så en stor flaska bubbel. Jag tar och kollar hur badrummet är det. Jag tycker det är så mysigt när det är så här. Mysigt. Morgonrockar. Wow, wow, wow. Du kan väl öppna morsan? Va? Ja, nej, jag brukar alltid blunda. Du brukar alltid blunda? Ja. Men då får du filma mig när jag öppnar det. Ja. Det är redan filmat redan, så det är bara att vända den. Ja, du kan vända den, för nu filmar du på din haka. Ja, mamma, du får kolla på skärmen vad du filmar. Ja, jag ser ju inte dig. Nej, men nu borde man se mig. Ja. Let's ta det inte ut så det hamnar på gatan. Du får ta här kan det. Vi vinka till alla som har takvåningar. Ja. Hej, hej. Mamma, kan du hålla kameran lite stadigt? Och så ta det inte mot mig. Nej. Ta det inåt rummet. Ja. Kolla på skärmen istället, vad du filmar. Upp. Det är det värsta jag vet, sån här. Så. Och nu kan jag få den. Ja. Det är ju precis som om jag fyller 50. När jag har fyllt 60. Jajamän. Vi har faktiskt en väldigt trevlig utsikt måste jag säga. Ja. Sådär. Tackar. Jag måste fixa mig också, för det har jag inte. Jag måste sminka mig också. Skål. Och grattis efterskott. Skål. Skål. Tack så mycket. Skålvloggen. Jo. Titta. Faktiskt inte. Jag tror att de brukar vara väldigt salta. Oj, vad fint ljus det är här nu på dig, mamma. Ja, nu har solen försvunnit ner lite här. Och vi kämpar på. Vi kämpar på, men vi kanske ska spara lite tills vi börjar göra oss ordning. Ja, absolut. Ja. Då tar vi en chips. Det är slut. Jag har ätit upp. Nu har du ätit upp den så sa du kan ta rest. Ja, men jag trodde du ställde det där för att du trodde det var slut. Tack. Jag behöver ingen chips. Nej, du har ätit chili cheese. Och det... Ja, du också. Du har ätit 3 och jag har ätit 2. Mamma, sviten hade jag inte råd med. Den är bakom oss. Nej, det här är jättefint idag. Ja. Vi fick en liten balkong. Nu ringer han. Ja, det är riktigt vintage. Den är säkert från 80-talet. Ja, och mamma gjorde ett sånt sjukt fynd idag. Jag ska berätta om det sen. Ja, nej, så att nej, vi pratar med pappa nu. Det var en väldig överraskning, måste jag säga. Nej, vi har sovit ihop. Nej, jag snarkar inte. Lite på morgonen hörde jag att du snarkade. Det
Det gjorde faktiskt du med. Asså? Det var det jag skulle säga idag. Jag kom på att jag hörde dig lite så här svagt. Mm. Ja. Så ja. Men det har gått jättebra. Det ska vi ha. Hej då pappa. Hej då mamma. Mamma, ska vi berätta om vårt film vi gjorde idag? Nej, men det är ju säkert. Ja, men vadå då? Vi ska ju kolla upp det. Ja, vi ska kolla upp det, ja. Så mamma hittade en väska idag på... Nu ska du inte säga. Jag och mamma hittade idag när vi... Nej, men nu ger ja, dig. Okay. Ja, och du stannade egentligen bara upp för att du tyckte att det var en snygg väska. Ja, för den var fräck. Ja. Och sen då så inser vi att det här kan vara en äkta Gucci-väska. Jag tror att den kan vara äkta. När, och den har ju, den är ju en riktig vintageväska. Jag kan tänka mig att den är från 80-talet eller något sånt. Håll den här. Ja, så det är roligt när man kan göra lite fynd. Mm. Tror vi i vilket fall att vi har gjort. Men den är jättefräck, alltså jag hade köpt väskan ändå. Det är nästan att vi måste kolla upp det här alltså. Mm. Det är en riktig vintage. Ja, nu, tyvärr saknas det en sån här ring där. Ja, men annars är det, allting finns och... Den är också sliten och använd. Det är också det som vi tänker, för den ser så himla använd ut. Mm. Ja, fast den är ändå... Ja, men det är ingen som gör kopia på en sån här för liksom 20-30 år sedan, det är det jag menar. Jag tror inte det. 150 kronor köpte vi den för. Sjukt nöjd med den här. Och mamma var så snäll och hon gav med den. Även fast det var mamma som hittade den. På med morgonrockarna för det är lite kyligt. Oh, hej! Ja? Ska vi ta en till skål? Skål. Ja, nu har vi det bra. Nu har vi det bra. Köra dagens outfit. Men vad är kavajen då? Jag ska ta på mig den, men jag tänker att du kan börja. Ska jag också börja med en t-shirt? Ja. Nej. Då ser du vad du har på, visar vad du har på dig och så ser du vad allt är ifrån. Det vet du. Jag har ingen aning. Men ställ den nu och säg, det här är jag på mig och det här är det ifrån. Den är inte så snygg den här t-shirten. Utan kavaj. Men den är skön, den är från Inwear. Så den tycker jag är jätteskön. Och sen har jag ett par byxor. Kostymbyxor. Kostymbyxor, cigarettbyxor som det kallas, som inte Ida gillar. Hon tycker att de ska vara mer utspridda ner till. Men jag tycker att det är lite... Jag gillar det. Ja. Och byxorna är från Filippa K. Och det har flera par i olika färger, för jag älskar dem. Så, kavajerna. Kavajen, ja, den är också från Filippa K. Och den är också, den älskar jag också. Sen druppskorna. Mm, och så har jag ett par, jag får upp igen, ett par ljusa sneaker till detta. Som är från Adidas. Adidas. Ja. Ja. Och ett litet pärlhalsband. Ja, snyggt. Mm. Ja, det blir nog bra. Då är det min tur då. Jag har ju då den här nya kavajen som jag köpte idag. Som faktiskt är, den är skitsnygg. Den är också lite figursydd, så den går liksom in i midjan. Vilket är väldigt, väldigt nice. Sen har jag på mig en gammal topp, den här har ni säkert sett förut. Den har... Förlåt, batteriet tog. Men den här toppen har ni säkert sett förut. Den är från Nelly. Sen har jag då mina favoritjeans, de har ni också sett hundratals gånger från. Jag har på mig de här jeansen varje gång jag går ut nästan. Men man får ju oftast några favoritplagg. Ja. Som blir ens go to. Så ja, mina favoritjeans, jag behöver inte säga något mer om dem, de är från Beyond Retro. Och sen har jag mina go to. Boots som också är köpta. De är faktiskt från Erikshjälpen i Kungsbacka.
Så det är min outfit for tonight's dinner. Sen har jag lite silverringar, mitt vanliga halsband som jag alltid har. Så ja, nu är jag och morsan redo för Stureplan. Fast just det, jag ska ju faktiskt ha min skinnkappa över här. Ja. Och så kör vi på min skinnkappa som ni också har sett förut. Som jag fick med mig hem från selfie senast. Och så glömde jag ju då givetvis skärp. Så de här byxorna går jag ut och drar i. Jag drar här och jag drar där. Hela kvällen kommer jag få göra det. Var vi på G? Du är på G igen. Jajamän, vi far och vi flänger. Alltså det här brödet är otroligt. Mamma, du måste ta den här. Oj, vad sant. Vi är proppmätta. Vad tyckte vi om maten då, mamma? Ja, det var jättegod. Ja. Förrätterna var nästan goda. Ja, faktiskt. Kassabaren var tyvärr slut. Ja, det var synd. Ja. Men annars, vi blev skitmätta. Ja. Åt upp det mesta. Vad säger vi? 7 eller 8 av 10? 7. 7 av 10, det är ändå bra. Får det bli? Går vi? Gå! Gå! Nu har vi hamnat på grodan. Grodan? Grodan, ja. Hitta en groda. På stället. Skål, mamma. Många enheter idag för dig och mig. Livsnjutare kallas det. Ja. Nej, men det var väl en trevlig dag, tycker jag. Suttit ute i solen, druckit rosé. Det hoppas jag, det tycker jag. Ja. Hamnat på hotell, hamnat på Teds. Fick en liten gullig lapp av Hotell Kung Karl förut. Välkomna, vi önskar en trevlig vistelse och helg. Men jag får ju tacka min underbara dotter för en sån trevlig överraskning. Ja, det var det minsta. Nej, det var mycket. Det förtjänar du. Vi fortsätter en liten stund imorgon bitti också. Vi ska ju äta en trevlig frukost och kanske ta en kaffe på balkongen. Hon ska vinka adjö av kärringen imorgon. Ja, det ska jag. Nu åker hon äntligen. Vi ska ta köppen på balkongen. Det ska vi göra. Så vi ses imorgon. Så imorgon blir det party här. Party? Ja, när jag har åkt. Nej, det vet jag inte. Det vet jag inte. Vi säger helt enkelt godnatt och tack för idag. Vi ses imorgon bitti. Puss och kram. Godnatt. Packa mamma in. Ska lämna storstan. Då var vi redo för lite frukost. Ett kort ligger väl i min... Ja, eller hade jag det kanske? Nej, här har vi ett i alla fall. Det kan vara jag också. God morgon. Jag pratar med dig. Vem annars? Kolla runt. Frukostbordet idag så har vi saltgurka, mat, korv, bacon, äggröra, melon, macka.
ingefärarkött, smoothie, äpplejuice, exotisk juice, kaffe, kaffe. Jag vet inte vad de här små kallas. Kallas de för pickles, mamma? Nej, salt. Kornikons. Va? Kornikons. Kornikons. Jag tror det, jag vet inte om det är. Det såg inte gott ut, mamma. Köppen är med. Nu har vi tagit upp en extra köp och lite dessert till balkongen. Jag kunde inte låta bli American pancakes. Och min största kärlek. No.